God morgon allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Okej allihopa, välkomna tillbaka till denna video. En god morgon video. Jag hoppas inte ni gör musiken ute, för den är copyright och har i videos. Och jag är trött som vanligt. Ni kan gå till om ni har sovit gott. Det hoppas ni har gjort det. Det har jag i alla fall gjort. Ja, men vi hörs ju senare idag. Ja, det kommer tre nya videos senare. Om några minuter och allt och ni får se hur det blir med den saken. Om du hörs vi senare, gilla, kommentera, separat, kommentera. Låt mig prata lite för att det är min bror börjar höra musik. Du får med, ha det bra, hejdå.